Tjena YouTubers! Oljad. Fin, slät, halvslät. Det är på några ställen lite rugglig, men jag har inte ro att vänta. Så här ska målas. Jag pratar ju om de här färgerna. Jag var nere och tjuvprovade lite grann och det gick åt helvete. Det var inte bra alls. Så nu åkte jag istället till en leksaksaffär. Köpte lite sånt tinner också ifall jag skulle få för mig att vilja blanda ut det där. Men jag köpte såna här små burkar med färg. De känns väldigt små, men det kan ju inte gå åt så mycket. Jag tänker ju att jag vill ju göra ryggen svart, magen gul. Sen vet jag inte ifall jag ska ha den grön med röda detaljer eller bara grön med svarta detaljer. Det där får vi se, men den svarta kommer jag behöva till att markera ögon och lite sådana där grejer. Om jag nu får det här att funka som jag vill. Det här billiga skiten från Biltema. Jag skulle köpt något bättre, för det här känns som att det var helt värdelöst. Men jag får prova. Det borde ju gå att täcka. Lacka i alla fall ju, tror jag. Så den svarta kan jag ju hälla över här i direkt, för den kommer jag ju behöva fler gånger. Då byter jag ju bara lock på den. Tuff, tuff. Så får vi se. Jag kommer. Vad säger du, William? Kan jag det så på fisken nu? Ja, jag ska måla på fisken nu. Jag kommer snabbspola typ alltingen från och med nu, så pratar jag när den är färdig. Och vill ni se någon som inte kan airbrusha, så får ni mejla mig, så skickar jag det oklippta materialet ifall ni vill sitta och glo på det. Men det tror jag ingen vill. Så nu kör vi! Nu sitter vi här istället. Det här med airbrush var det värsta jag någonsin har varit med om. Jag har tvättat mig så det syns inte hur skitig och äcklig jag är. Men det var det svåraste jag någonsin har varit med om. Och det här var nog det jag hade mest hopp om. Och det jag har haft mest hopp om hela mitt liv. Och som har blivit så här fruktansvärt dåligt. Jag har krokat den ändå, för jag tänker ha den i betesinken som maskot. För att jag hade sånt hopp om den. Men nej, det var jag inte alls nöjd med. Så det jag vill säga är att köp beten. Var tacksam att det finns folk som håller på med sånt här. För det var det svåraste jag har varit med om. Nu har jag ju inga målartalanger överhuvudtaget, men alltså det här fiffelpillemupp-grejen, det är fy fan. Jag blev ju inspirerad när jag köpte ett bete från en som heter Pike Candy på Instagram. Han gjorde beten. Ja, han skulle göra ett på beställning åt mig. Och det gjorde han, och det gick asnabbt. Och det är så proffsigt så det är helt sinnessjukt. Jag ska visa det. Jag fick ett i julklapp av svärfar, för jag köpte ett sånt här själv och kastade bort det på andra kastet, så jag var så ledsen. Men här ser ni. Handgjort. Och det är helt sinnessjukt. Det finns inte ett fel på det någonstans. Det är så snyggt så det. Och det finns ju tusentals andra. Nu är det ett
just Pike Candy är det jag har haft turen att köpa ett bete av. Men det finns ju så många andra som gör. Unna dig själv att köpa ett bete. Alltså ge dem det. De behöver sälja. De gör så bra jobb så det är helt sinnessjukt. Det finns så mycket duktigt folk. Prova gärna själv också, för det var asroligt, men har inga höga förväntningar. Nu har ni ju sett när jag har gjort det här att jag bara har använt lite vad jag hittar och vad jag kommer åt och sådär och inte varit supernoga. Men ändå att det skulle vara så svårt att måla, det hade jag inte en aning om. Men ja, nu är den gjord i alla fall. Glöm inte att likea. Det kommer säkert någon film längre fram i vår eller någonting. Så ska jag försöka filma lite under vattnet när jag fiskar med den här. Eller så kommer jag drömma maldrömmar om den i natt och vara vansinnig och kasta den i skogen. Så det kanske inte kommer någon sån film. Men om jag inte drömmer maldrömmar i natt så kanske jag fapsar till någonting i vår någon gång när jag är ute och kör en vända. Men glöm inte, gynna dem som faktiskt håller på med sånt här och faktiskt är duktiga. Försök gärna själv med. Det var ju halvroligt om man inte förväntar sig något, som sagt. Like-knappen. Följ så ser ni när mina nästa projekt och dumheter kommer ut. Tack för den här gången. Tja!